Ja, tills fan själv dyker upp. Det vill säga kardinalen. Börja! Vad väntar vi på? Börja! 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 Nu börjar det. Äntligen! Ja, det var på tiden. Honamörska! Vi har en hjälp som kan räkna. Trollbacka! Häxa! Trollbacka! Hetsa, trollbacka, hetsa. Nu får du vad du förtjänar. Trollbacka, hetsa, trollbacka, hetsa. Jag kan fortfarande rädda det.